övningar vi möta få när på gatorna vi går. Möta vi rätt ofta flickor som ej har någon BH på. Och när kvinnan är så var är det svårt att vara kar. När man är så rent förbannat ovan där. Är så ovan där under klänningen. Buktar jumpen, tiltar spänningen. Ja, jag kan nog förtälja vad som putar där. Men jag är så rent förbannat ovan där. Jag har läst FIB Aktuellt och sett flickorna som snällt vikit ut sig och de jobbar säkert riktigt ideellt. Men det hjälper inte mig för jag får aldrig någon tjej. Alla säger att jag är så ovan där. Jag är så ovan där under klänningen. Buktar jumpen, tilltar spänningen. Ja, jag kan nog förtälja vad som putar där. Men jag är så rent förbannat ovan där. Gå on! En dag jag på galej träffade på en jättetjej. Och jag tände till på henne och hon tände till på mig. Men inför min starka hand blev hon som en konfirmand. Men hon stönade och sa, han var för grovan där. Han var för grovan där, ja jag är fräck i mun. Så jag gick miste om min kärleksstund. Att ragga damer ställer ju bara till besvär. När man är så rent förbannat ovan där. Ja, jag är så rent förbannat ovan där.